Nu ska jag visa hur man kan översätta vilken hemsida som helst på nätet genom att klicka med ett musklick. Först ska vi ta oss till Google Translate Vertig. Det gör ni genom att klicka på länken i beskrivning eller så kan ni göra det i min blogg. Sen kan ni också googla efter Google Translate Vertig. Sådär, så scrollar ni ner till botten av sidan. Nu väljer ni det språket som ni vill översätta till. I videon kommer jag välja spanska som exempel. Klickar ni där, drar den upp till vertexfältet. Och så är det klart. För att visa hur det här funkar så tänker jag ta mig vidare till min blogg. Så där ja, nu är det här på engelska. Så om jag klickar här. Så blir det på spanska. Så rätt enkelt var det. Knappen kan även användas till vilken hemsida som helst på nätet. Lycka till!